Coronapandemin skördade miljontals dödsoffer och orsakade stora ekonomiska förluster. Tänk om vi kunde förutspå vilka som är nästa generations bakterier och virus som kan orsaka en pandemi och därmed undvika en hel del av de konsekvenserna. I flera år var världen drabbad av covid-19-pandemin, något vi helst inte vill uppleva igen. Men med den ökade antibiotikaresistensen finns risken att en liknande pandemi uppstår från bakterier istället för virus. Det vill Johan Bengtsson Palme hitta metoder för att undvika. Även om coronapandemin orsakades av ett virus så är det inte helt otänkbart att vi i framtiden kommer att se bakteriella pandemier igen. Och det historiskt sett har bakteriella pandemier varit nästan värre än virusorsakade pandemier. Men vi har varit så bra de sista 70 åren på att behandla bakterieinfektioner med antibiotika. Så vi har inte behövt oroa oss för det här. Men nu med den växande antibiotikaresistensen så finns det en risk att vi i framtiden kommer att få även bakterieorsakade pandemier där vi kommer att ha svårbehandlade, multiresistenta eller kanske till och med obehandlingsbara bakterier som sprids över världen. Och det är det vi vill försöka undvika i min forskargrupp. Gruppen arbetar med att kartlägga de gener som finns i bakterierna som kan utveckla antibiotikaresistens, bland annat genom DNA-sekvensering, för att få fram information som kan vara mycket värdefull i framtiden. Så vi jobbar mycket med att försöka ta reda på dels hur antibiotikaresistenta bakterier sprids i miljön, men också att titta på vilka nya former av resistens som kan finnas i miljön som skulle kunna dyka upp i sjukdomsbakterier i framtiden. Många av de resistensgener, alltså de gener som ger bakterier möjligheten att motstå antibiotika, många av de generna kommer från miljöbakterier. Och vi tror att det kan finnas nycklar till framtidens antibiotikaresistens i miljön. Och det är de vi letar efter nu. Gruppen samlar in prover från miljön, antingen från samarbetspartners runt om i världen eller från närområdet. Här i Slottsskogen i Göteborg finns det till exempel många fåglar som kan bära på mängder av resistenta bakterier. Och så tar vi in miljöbakterier på labbet och utsätter dem för antibiotika så att de tvingas att visa upp de här generna som kan ge resistens. Och eftersom vi gör det här i en säker labbmiljö så kan vi sedan titta på vilka gener bär de här bakterierna på som gör dem resistenta. Och är det här någonting som sen skulle kunna ta steget över till sjukdomsbakterier i framtiden. Nu har vi hämtat in proverna till labbet. Hon kommer att dela upp dem så att vissa av de här sedimentproverna som vi tog nere i Slottsskogen kommer att utsättas för antibiotika. Och så kommer andra då inte vara det. Så det vi tittar på efter en vecka är om vi har vissa typer av bakterier som har ökat i antal eller som har tagit över helt i proverna där vi har exponerat för antibiotika. Och det är ju då de bakterierna som bär på någon form av resistens mot det här antibiotikat. Genom att screena avloppsvattnet under coronapandemin kunde man ha koll på hur stor spridningen var i samhället. Men hade det inte varit bättre om vi kunde screena avloppsvattnet i förväg och därför upptäcka covid-19-viruset innan det hann få stor spridning? Det stora problemet är att vi kan titta efter saker som redan finns. Saker som cirkulerar i sjukvården. Men det betyder att vi ligger hela tiden steget efter. Som det såg ut 2020 så hade det inte hjälpt när coronapandemin bröt ut om det fanns avloppsövervakning i Wuhan. För man hade inte vetat vad man skulle titta efter. Mitt mål är att vi skulle kunna identifiera vad som är nästa generations hot. Både i termer av antibiotikaresistens men också kanske vilka typer av virus och bakterier som kan bli nästa stora pandemihot. Och kan man då hitta dem så skulle man kunna lägga in signatursekvenser för de här virusen, bakterierna och resistensgenerna i den övervakningen som vi bygger ut idag. Och då kan man få en tidig varning före det händer istället för att hela tiden ligga steget efter. Och den infrastrukturen börjar dyka upp, men för att vi ska kunna använda den fullt ut så är den här forskningen viktig för att ta fram vilka är de sannolika framtida hoten mot vår hälsa.